Redo att göra din egen musik? I den här videon skapar du ett beat till projektet. Genom att lägga till rytm till animationen fångar du människors intresse och får det att se ut som att bokstäverna i projektet rör sig i takt med ditt beat. Börja med att lägga till en ny sprite till projektet. Bläddra igenom listan med tillgängliga spritar tills du hittar bokstaven du söker. Klicka på spriten för att lägga till den till projektet. I det här exemplet används bokstaven A, men du kommer att lägga till en sprite för namnet du ska animera. Klicka på menyn Tillägg. Välj sedan Musik. Det här lägger till olika musikblock till Scratch som du kan använda i projektet. Klicka, håll ned och dra ut ett spela trummablock från musikmenyn. Klicka på blocket och se vad som händer. Ett trumljud spelas upp. Dra sedan ut ett till spela trummablock. Anslut inte de båda blocken. Välj bastrumma i rullgardinsmenyn. Klicka på blocket. Ett annat trumbit spelas upp. Klicka på ett block och sen på det andra. Du skapar ditt eget beat. För att pausa mellan dina två trumbit klickar du på menyn Kontroll. Dra ut ett vänta-block och sätt fast det längst ner i det första spela trumma-blocket. Sätt sedan fast det andra spela trumma-blocket längst ner i stapeln. Klicka på blockstapeln för att testa. De båda trumbiten spelas upp med en paus emellan. För att ändra tempo i ett beat justerar du värdet i vänta-blocket. Ett lägre värde ger en kortare paus, ett högre en längre paus. För att ändra ett beat väljer du olika trumljud i rullgardinsmenyerna i Spela trumma-blocken. Justera värdena för att ändra hur många beats varje ljudsegment ska innehålla. För att få ditt trumbeat att spelas upp när man klickar på spriten går du till menyn Händelser och drar ut den när denna sprite klickas på Händelse. Sätt fast den längst upp i blockstapeln. Klicka på spriten. Ditt trumbeat spelas upp. Nu är det din tur. Lägg till en ny sprite till projektet. Lägg till ett spela trumma-block. Lägg till ett andra spela trumma-block och ändra rullgardinsmenyn. Lägg till ett vänta-block. Justera värdena i alla tre blocken. Lägg till en när denna sprite klickas på Händelse. Gå tillbaka till den här sidan när du slutfört dessa steg och välj en annan video.